Hej allesammans och välkomna till en ny kalenderöppning på min YouTube-kanal. Idag ska vi öppna Hudotekets adventskalender. Och Hudoteket är alltså en hemsida på nätet där vi kan handla hudvård och smink och så vidare. Och jag gillar verkligen Hudoteket. De har också en salong i Jönköping och jag tror i Malmö nu kanske. Det känns som att de har öppnat någon ny salong på senaste. Men hur som helst så har jag öppnat Hudotekets kalender. Det här kanske är 3-4 året kanske. Och jag kommer såklart att öppna hela den här lilla busen för er idag. Den är så, åh, här kommer också en liten informationskatalog. En vintersaga i 24 delar. Gud vad spännande. Jag har fått den här adventskalendern ifrån Hudoteket. Och hur fin är den inte? Jag har alltså fått ta del av den här innan lansering för att jag ska kunna göra den här videon i god tid utan att stressa ihjäl mig. Och det här måste vara den finaste. De har haft samma utseende på kalendern några år, men de byter alltid färg. Och den mörkgröna de har haft tidigare är en av de finaste jag någonsin har sett. Men den här är ju inte heller pjåkig, if I say so myself. Jättefin. Jag har som sagt fått den här från Hudoteket, men så fort den lanseras kommer jag också köpa en utav er. Så i den här videon, eller en utav er, jag kommer att köpa en sån här till en utav er. Så ni har chansen att vinna en sån här till en utav er happy followers. Så det enda ni behöver göra för att få chansen att vinna er egen sån här adventskalender är att kika ner i min beskrivning och därefter kan ni tävla i kommentarsfältet. Och jag vill också säga det att jag vet att Hudoteket har sagt att jag jättegärna får tävla ut den och ifrån dem på min Instagram senare i höst. Så jag kommer tävla ut minst en till. Så nu hoppas jag att den här kommer att vara så bra som jag tror att den är. Det är 24 luckors adventskalender och jag är mycket taggad. Den är också som sagt så himla fin. Jag gillar också att de ligger i ordning så vi behöver inte slarva bort oss hörni. Hoppas att ni är taggade på den här videon, det är onekligen jag. Om du inte vet vem jag är, tjena tjena, jag heter Margareta och så här års så öppnar jag över 100 adventskalendrar för att hjälpa er att hitta marknadens bästa adventskalendrar så att ni spenderar era hårt ihoptjänade pengar på någonting vettigt. Och idag faller alltså yxan på Hudoteket. Så låt oss hoppa in. När den här finns att köpa så kommer jag att uppdatera reklamlänken nedanför videon. Och reklamlänkarna funkar ju så att jag får en provisionbaserad lön varje gång ni handlar något. Med andra ord, du handlar lite, jag får en provision. Och på det sättet så kan den här karusellen gå runt. Nu hoppar vi in lucka nummer 1. Om ni undrar vad det är som tassar runt här på golvet så är det min lilla vovve som inte ville vara utanför rummet idag. I lucka nummer 1 så har vi, ifrån Dr. Dennis Gross. Så har vi fått deras peeling, daily peelen, det här står på engelska till och med. Universal daily peel. Jag har pratat om det här 1000 gånger innan. Det här är en tvåstegspil. Svinbra pil. Man liksom gör den ena, väntar lite, gör den andra. Alltså man sveper det som en liten dränkt pad i de här. Och jag brukar använda den ljusblåa, varför känns det som att jag kommer nysa nu? Jag brukar i alla fall använda de ljusblåa för de är lite mer, för en känsligare hudtyp, eller de är inte riktigt lika hårda. Och personligen så föredrar jag att använda väldigt milda exfolieringar, men lite oftare i så fall. Hur som helst så måste det här vara deras absolut bestseller I think, because it's really good. Och Dr. Dennis Gross är också riktigt dyrt om jag får säga så själv. Och det är 3 stycken behandlingar i den här. Så det är ju väldigt väldigt käckt och det gör mig väldigt glad. De har också en bodyvariant av de här numera. Och de är så himla bra hörni. Alltså, Lord have mercy vad de är bra. Okej. Lucka nummer 2. Oj, jag satt lite hårt. Oj. I lucka nummer 2 så är det från Declior. Deras mandarinvärtekräm. Det är en vitamin C-kräm tror jag. Men det är i alla fall en lystergivande kräm som ger jättemycket glow. Det här är 20 ml eller? 15? 15 ml kräm från Declior. Superpopulär, väldigt omtyckt. I totes get it. Jag har lite svårt med Declior för att de har så otroligt mycket eteriska oljor i sig och min hud pallar inte det. I alla fall inte någon längre period av tid som man ofta använder hudvårdsprodukter givetvis. Men kul, en liten dagkräm. Lucka nummer 3. Det är från Dermaceutic för det första. Det är det jag oar och aar över först. Och det är deras Advanced Cleanser. Det här är alltså en mousse-cleanser. Man och det kommer ut ett mousse. Och den här är så trevlig för att den här är så typ fet. Den lämnar ingen hinna och ingenting. Det är inte som en oljerengöring så. Men den är så rik och härlig. Vilket är så
så skönt om man är torrare eller har problem med att ansiktet vet stramar och känns såhär bara efter man har tvättat ansiktet. Och den här är så bra. Pratat om det varje gång Dermacytic dyker upp i en video, jag har gjort det i många många år. Älskar Dermacytic, det är ett av mina absoluta favoritmärken. Och I'm very excited about it. Okej, den här är jättebra. En av deras absolut bästa produkter. Bra. Okej, jättebra. Okej, lucka nummer. Oj, vi har tre produkter från SkinCeuticals. What? SkinCeuticals är ju dyrt. Alltså vi snackar expensive. Och härifrån så har vi fått deras Phytho Corrective Essence Mist. Oh my god, this is gonna be so cute. Kolla vad liten och söt. Sen har vi fått deras vitamin C-serum och deras hyaluronic acid-serum. Och det här är då ministorlekarna, men SkinCeuticals är väldigt och någonting som man kanske inte take the plunge in. Och det här är nog tre produkter i en och samma lucka. Det gillar jag. Jag pratade om det nyligen, så öppnade jag ju Bangerheads kalender. Jag säger det att jag älskar travel sizes, förutsatt bara att vi får, alltså att det är ordentliga travel sizes. Det här är verkligen en ordentlig, du kan definitivt bilda en åsikt om den här. Och att du ordentliga travel sizes, och att man fortfarande känner att man får något värde för kalendern. Och när det är tre stycken i en från ett så dyrt märke som SkinCeuticals, then I am very happy. Väldigt bra lucka. Lucka nummer 5. De sitter ganska, det är bra intryck i de här ska jag säga. Vi har en från Biodroga som är ett väldigt så här avancerat hudvårdsmärke. Alltså Hudoteket säljer ju väldigt mycket avancerad hudvård. Och Biodroga, jag vet inte om man säger så riktigt i alla fall, är typ ett, vad ska man säga, ett medical brand. Alltså det är liksom utformat för dermatologer från början. Och det här är deras fullstorlek, tror jag. Eller jag är ganska säker. Eye Contact Balancing Eye Care. Och superkul, jag har testat ganska lite ifrån märket, så jag kan inte liksom ge en övergripande recension på märket så. Men allt jag har testat har jag tyckt jättemycket om. Det står att den är balancing och hydrating. Helt fragrancefri, jättebra runt ögonen och sånt. Made in Schwarzwald. Etablerat 1959. Okej, den där ska jag spara. Jag kan säga det att jag gillar verkligen när man vet vad man pratar om. Här har man gjort helt rätt branding. Med antiparfymen och balanserande och återfuktande och så. Full storlek. Oh, älskar full storlekar. Det är ändå livet. I lucka nummer 6 så har vi ifrån Clarins deras Supra Lift och Curl Mascara. Och det är givetvis den svarta. Jag tycker det är jättekul att få mascaror i kalendern. Det är någonting som jag tror att de flesta utav oss använder ganska mycket. Går igenom, alltså relativt mycket av. En eller två mascaror per kalender tycker jag är alldeles utmärkt. Och det här är då från Clarins. Jag tror faktiskt inte att jag har testat den här. Framförallt inte för att jag inte känner igen den gröna loggan. Alltså Clarins Supra Lift och Curl Mascara i så. Med det sagt så kanske jag bara inte känner igen det för att det är resestorleken. Men kul med Clarins tycker jag. Vi hoppar vidare till lucka nummer 7. Där har vi två saker. Oh! Från Lealo. Jag vet inte om man säger så, men det här är ett relativt nytt hårvårdsmärke. Och jag är ganska säker, jag tänker inte ta gift på det här, men jag är ganska säker på att det är samma tillverkare av Lealo som Maria Mila. Dock ska då Lealo vara lite mer marknadsfört till en lite yngre generation. Och jag vet bland annat att det är väldigt populärt bland frisörer och så. Det är också PETA approved, veganskt, eller jag tror veganskt, jo men det måste väl vara veganskt, jo då. Veganskt och så vidare. Och det här är deras Dip In Moisturizing Shampoo och Dip In Moisturizing Conditioner. Och förpackningarna är i aluminium och inte i plast, which I absolutely love. Made in Sweden, jo då, distributor UK, Maria Mila. Så det är samma ägare som Maria Mila, jag är väldigt säker på detta. Eller jag känner mig säker på detta. Jag älskar den här typen av storleken då. De här är perfekta att ta med, de här ska jag spara till en kommande, jag vet inte, utflykt. Rymd från denna land och kalendrar kanske. 8, där har vi ifrån Sisley har vi fått en parfym på 6,5 ml. Eau du Soir, jag kan inte prata franska för att döda mitt eget. Kolla, det är i alla fall Sisley ju, för er som inte vet det. Oj, ett väldigt väldigt dyrt märke, det finns både hudvård och hudvård och kroppsvård och tydligen parfym. Och smink och så, och det är så dyrt, franskt parfym. Den luktar jättegott, jag kan inte beskriva tyvärr dofterna. Jag är lite små, vad heter det?
täppt i näsan så jag vågar inte ge mig in i det. Men en parfym ifrån Sisley, not too shabby. Och lucka nummer 9 då, där har vi ifrån Verzo deras peel mask med enzymer, AHA och PHA. Jag absolut avgudar Verzo, jag tycker att det är ett helt fantastiskt märke. Det är svenskt, det är lyxigt, det är snyggt, det är välbalanserat, pumpar inte bara ut för, produkter för sakens skull. Det är verkligen ett varumärke som i min mening ger otroligt mycket. Det ger otroligt mycket, man får så mycket för pengarna, fast det är jättedyrt. Och det här är deras peelmask, jag har faktiskt inte testat den här. Det är i alla fall både enzymer, AHA och PHA i sig. Har inte testat, men spännande. Oj, vad det där blev. Men det är din pappa. Jag går nu till honom, och gud, Harley skrämde livet för mig. Herregud. Okej, så tydligen kom huss innanför dörren. Lucka nummer 10 då, i alla fall har vi två stycken produkter igen. Och den här gången är det från Peter Thomas Roth. Och det är deras Hydrating Body Cream och deras Water Drench Glow Serum. Jag har, jag har testat båda produkterna förut och tycker om båda produkterna. Body Creamen är en typisk gel moisturizer, så den är ganska lätt på huden. Dock är den jättemycket fukt och superhärlig. Den är också väldigt härlig att använda på sommaren eller när man är mycket svettig och sånt, för den sjunker in väldigt snabbt. Och serumet är riktigt nice. Det är ett klassiskt, tycker jag, återfuktande serum med mycket lyster i liksom. Jag älskar när det är två stycken saker i en lucka. Och så blir det liksom, då känns det som att man får en fullstorlek fast det bara är en bebis. Förstår ni? I like it. I lucka nummer 11 så har vi fått Hudotekets egna makeup sponge. Och den här har man ju hört grejer om, så att säga. Vi ska se här hur den känns. De har alltså släppt sin helt egna sminksvamp. Den är också brandad Hudoteket. I like it, det känns bra. Låt mig testa, den där kan vi väl testa ändå i en testa nytt sminkvideo, eller? I really want to know. Jag undrar vad den kostar, undrar om jag vågar öppna den här utan att spoila. Vilken lucka var det här? 11, jag ska bara se om jag lyckas utan att titta vidare. Jag vill se vad priset var, nej det stod inte här. Ja det syns ju, jag ska inte spoila mer. Jag ville bara veta om det var en billig svamp eller inte, men oavsett, jätteroligt tycker jag. Lucka nummer 12 har en, what? Ifrån märket Esse, S-S-E, jag har ingen aning. Det är deras Protect Oil, och det här är ett jättedyrt märke. Alltså det är 12 ml olja ifrån Esse Skincare, och det är ett pissdyrt märke. Alltså vi snackar, jag vet inte ens vad vi ska snacka, vi snackar skitdyrt. Okej, gud vad roligt, 12 ml. Ah, 13. Åh, den går inte, åh, Davines. Vad är mitt absoluta favorit shampoo balsam? Say it with me now, det är Davines. Oj. Och det här är deras Oi All in One Milk. Så det här är då inte shampoo balsamet, men det är från samma serie. Och det här är alltså en, vad ska man säga, typ som en leave-in, kanske man kan kalla den, eller? Ja, jag vill säga leave-in. Åh, och har ni aldrig doftat på Oi någon gång? Då har ni saknat något. Jag längtar fortfarande till den fucking dagen där Davines bara pumpar ut en Oi-parfym. Förstår ni hur många tusentals människor som bara skulle aldrig använda en annan parfym i hela sitt liv? Jag måste dofta lite igen. Det är för många månader sedan jag hade en Oi-shampoo balsam i mitt badrum, alltså. I gotta get that again. Älskar! Älskar Davines. 14! En liten tub. Åh, vi har fått Sensize Advanced Day Cream med SPF 30. Den är bra. Personligen så tycker jag att Sensize har mycket, mycket bättre produkter. Det här är inte en av de bästa. Det måste jag säga. Den är jättebra. Men den är inte värd prislappen, om ni förstår. Gud, jag är fortfarande lite så här hög i andningen efter att Harley skrämde livet ur mig. Jag är inte van vid att han är i det här rummet. Så jag blev så chockad av att han satt nedanför mig och skällde. Lucka nummer 15 så har vi, The Classic Adventskalender. Det finns inte ett år med adventskalender där jag inte får en uppsjö av såna här. Jag kommer aldrig behöva köpa en sån här någonsin igen. Och det är tur, för den är dyr så inte helvete, men den är också otroligt bra. Det här är från Elixir Cosmeceuticals. Och det är deras niacinamidkräm. Och det här är liksom
The crème de la crème de la crème när det kommer till niacinamidprodukter. Stärker huden, balanserar huden, passar i stort sett på alla hudtyper. Kontrollerar också oljor, men håller huden återfuktad. Niacinamid är bara en dunderprodukt och det här är nog the crème de la crème när det kommer till niacinamidprodukt. Och förra året fick vi den här i fullstorlek någonstans och den kostar pengar kan vi ju säga. Men den här är, it's really really good. 16 ska vi öppna här idag. Vi har fått från Beauty Pacific. Och det har vi också pratat om flera gånger under den här kalendersäsongen hittills. Det här är deras Enriching Moisturizing Body Lotion. Och jag har testat ganska mycket från Beauty Pacific. Men inte, men inte body lotionen. De luktar inte jättegott. Otroligt härliga och otroligt effektiva, men de luktar inte jättegott. Måste jag säga. Kul med en liten crops cream. Vi har fått några sådana ju. Vi fick ju det också från Peter Thomas Roth. Och något mer eller? Nej. Okej, vi ska se. 17 hoppar vi över till. 2 stycken saker. Ja, älskar det flera saker i varje låda. Det är Filorgas Oxygen Glow som är en jättefin, härlig, lystgivande kräm i 15 ml. Och vi har också fått en Oxygen Glow Mask i 7 ml. Och båda de här är superfina. Man får super mycket fin lyster och superfin bounce i huden. Illuminating. Really like it. Och jag gillar att den här inte var hur små som helst, annars är ju Filorga kända för sina bebisprover alltså. 8! I 8 så har vi, oj! Tråkigt dock måste jag säga direkt att de 2 fullstorlekarna vi har fått är båda ögonprodukter. Men ifrån Mio Aesthetic, jag vet inte om man säger så, som har marknadens bästa SPF-spray, tyvärr svindyr men så jävla värt det. Har ni råd så köp definitivt den. Det här är deras Age Element Brightening Eye Contour Cream. Jag vet att Mio Aesthetic är, oj, nu sprutade jag över hela min klänning. Här har jag lagt lite. Det är bra, jag ska ju lämna huset ändå om några minuter. Jag får byta om till dess då. Kan vi känna hur den känns. Väldigt lätt och skön kräm. Herregud. Ah, spännande, den där ska jag definitivt testa. Nu har jag ju också öppnat den så det ska vi definitivt göra. Lucka nummer 19. Och i 19 så har vi en bebis ifrån Exuviance och jag tror ingen är chockad över att det är Mud Detox Masken. Det är deras, en av deras mest välkända produkter. Det är en exfolierande och djuprengörande ansiktsmask. Som jag tyvärr inte kan använda på min hud. Jag är på tok för torr. But it is really nice, tycker väldigt många människor. 20 ifrån Sans Suisse. Så säger man absolut inte, men det är det här med svåra namn alltså. Så har vi fått deras Beauty Elixir, det är 10% niacinamid serum. Och det här kan också vara en fullstorlek faktiskt, det är 15 ml. Men jag undrar om den här inte säljs så här. Niacinamid verkar verkligen i alla fall hudoteket gilla i år. Det är mycket niacinamid här. Den här, men jätterolig mix hittills. Och det här är ett superhärligt märke. Allt jag har testat därifrån har jag verkligen tyckt om. Lyx, lyx, lyx. Och det är verkligen tycker jag en bra beskrivning på vad hudotekets adventskalender är. Förväntar ni er lyx så är det här ni hittar det. 21 ifrån Jane Erdell som vi fått deras Pomist Hydration Spray. Och det var inte den största lilla sprayen som vi har sett i våra liv. Åh, du är så gullig! Oh my god! I can have you in my purse. Jag älskar i för sig, så länge de går att skruva av så är jag typ ganska nöjd med det, för då kan man fylla på dem. Och hur bra storlek är det här för handväskan? Återfuktan är misk, jag har faktiskt inte testat den här röda, jag har bara testat den som är typ lite lavendelig ifrån Jane Erdell, men jag gillar generellt. Jag har 3 stycken kvar. Ni ser inte till alla dritt eller? Men jag luras inte. 3 stycken kvar. I lucka nummer 22. Babour, inte till ögonkräm då. Nej, vi har fått Dr. Babours Refine Triple Pro Retinol Renewal Cream. Oj vad vi ska vara unga och släta och orynkiga. Det här är alltså deras anti-age retinol shush från Dr. Babour. Vet inte, oj nu slidar jag sönder kartongen, det gör väl ingenting i och för sig. Den slänger vi iväg. Retinol Renewal Cream. Jag gillar Dr. Babour men har inte testat den här. I will try. I lucka nummer 23 har vi en sheet mask ifrån Claire's. Och det här är ju, vi har fått den här, nej vi har fått en variant utav den här
I tidigare kalender också. Det här är Claire's, som är ett K-beauty-märke. Deras Midnight Blue Calming Sheet Mask. Och det är alltså en lugnande och återfuktande ansiktsmask. Och de här från Claire's är kanoners. Jag hade gärna sett två stycken sheet masks i den här luckan dock, måste jag säga. Och så ska vi se här nu då. Kom igen, något riktigt bra i lucka nummer 24. Alltså den här kalendern är redan godkänd, men något riktigt bra vill jag ha i lucka nummer 24. Ooh, okej. Jag är ändå nöjd. Det här är en fullstorlek ifrån Maria Nila som vi pratade om tidigare. Det är deras Luminous Color Booster Mask. Och det här är alltså en hårtreatment som man har i håret 3 minuter och sen sköljer man ur den. Och jätteroligt, den här ska jag definitivt spara. Jag har ju nu också obviously färgat håret. Mm, det luktar så himla gott. Gud, det går inte att stänga för att den är... Åh, det är produkt överallt. De ger lite så här baksug. Förlåt. Lite baksug, de här aluminiumförpackningarna. Det hade jag kunnat gissa. Den här vill jag definitivt en keep anyway, så jag får skölja av den sen. Men gud vad roligt, jag tycker mycket om, mycket ifrån Maria Nila. Inte allting. Allt funkar inte för min hårbotten och så, men allt från ett märke behöver inte funka för en. Men de grejerna som jag gillar typ alla stylingprodukter och sånt, är så bra. Men jag har inte testat de här boostermaskerna. Så det känns ju roligt faktiskt. Och med det så har vi öppnat Hudotekets adventskalender 2023. Och det här tycker jag väldigt mycket on brand för Hudoteket. Jag tycker att det känns tydligt att det här är en Hudoteket adventskalender. Det är en väldigt bra adventskalender med mycket blandade grejer. Den enda klagomålet som jag har i hela kalendern egentligen är att jag önskar att, alltså en av fullstorlekarna, alltså ögonkrämerna då, att de hade varit något annat än en ögonkräm. Det hade bara liksom varit the cherry on top. Med det sagt så är alla travelstorlekar i riktigt bra storlek och så. So I'm still happy about it, måste jag säga. Superfin kalender och tack så jättemycket Hudoteket för att jag fick den här i god tid innan er. Och jag vill se här bara nu om priset och det stod med här, för det har ju jag givetvis inte i huvudet då. Nej. Det stod inte exakt det, men jag lämnar det, eller det kommer ju stå sen förresten i länken om ni är sugna på att handla den. Men superfin kalender ifrån Hudoteket och tack så mycket för att jag fick den. Jag tävlar själv ut den i den här videon, så glöm inte bort att tävla. Och sen kommer Hudoteket att tävla ut den på min Instagram lite senare i höst. Så jag hoppas att ni tackade på det. Tack så mycket för att ni kikade idag, så syns vi igen i min nästa kalender.